con la lato. Squad rolling up. Fan vad äcklig jag vet. Här ska man kunna. Har jag gjort det här förr eller? Fan det är ju noobs. Nej. Ja, men spring förbi mig, gör det. Ja, men oh, jag pullar upp dem här så jag kan få upp alla precis bara. Om inte ens här. Vad honom. Ta boysen. Boysen alltså. Fan, vad skulle du gjort? Vad skulle du gjort montage och lägga upp på YouTube alltså? Det här lämningen.